Vet du vad jag tycker är så härligt? Ja, jag vet. Snabbvinar. Ja, visst. Kostar ju ingenting. Nej, ändå så blir man bara så full, jag vet. Då smakar det nästan ingenting heller. Jag kan dricka precis så mycket som helst. Hela tiden. Så man är så otroligt full. Va? Fast. Vadå fast? Man måste ju ha ett visst... Visst, vadå visst? Tålamod. Man måste ju vänta. Nej, men man behöver ju inte det ju. Man måste ju vänta 2 veckor, måste man ju. Nej, det är ju det man inte behöver. Vadå? Nej, men man äter ju det direkt i påsen ju. Det är sant? Ja, visst. Jag är helt otroligt full, va? Med sked? Ja, det kan du välja vad du vill. Du blandar ut med lite vatten bara, så gör du en gröt eller en smet eller en sås. Så vars. Du kan ju ha missat det. Eller så drar du upp det rätt i näsan. Oj. Bara ta ett gammalt sugrör, visst, rätt upp i näsan. Tjuff bara. Du är som sunkis. Mm, visst, det är bara rätt i näsan. Funkar då? Ja, klart det funkar, man blir redlös. Så är det som att du vet vad man är. Vad man är eller vem man är. Eller liksom alltid bara smack bort och så. Jag tyckte det var skönt redan innan. Ja, det vet du egentligen är. Ljuvligt. Ja. Ulla och Susanne är 2 helt vanliga tjejer. Nej, på Men de har det där lilla extra som får människor att lägga märke till. Vad är deras hemlighet? Det är inte något de har, utan något de saknar. Just det. Ulla och Susanne saknar fullständigt empati. Empati. Utan det blir livet så mycket roligare. Vem annan skulle orka sitta här och lyssna på mig när jag beklagar mig flera timmar? Nu vet inte jag hur jag ska kunna återgälda dig. Ska du säga 500 spänn då? Ja. Jag är arvode till mig. För vadå? Du sa ju det själv. Men till jag fanns, vem skulle orka sitta här och lyssna på dig? Kul. Ja, men jag menar allvar. Du går till läkaren. När du har brutit benet så betalar du självklart 150 spänn för att bli hjälpt. Ja då? Det är inte värt någonting. Betyder jag ingenting för dig? Bi, vad dåligt jag mår. Så fick jag med det och tacka och adjö liksom. Gud, du menar allvar nu? Det var du som ville prata med mig. Det var du som mådde dåligt och ville prata. Behövde någon som ser dig, som bekräftar dig. Och jag ser dig. Jag finns. Jag menar, vad är man värd egentligen? Men det betyder ju jättemycket för mig, Ulla. Det vet ju du. Men, ja, men vadå? Jag är så jävla trött på det. Det betyder ju mycket för mig. Visa det då. Men när du går till läkaren, vad får du? Du får ju ett snabbt sjukbesök på 5 minuter. En diagnos som kanske stämmer. Men du vet, jag sitter ju här. Jag ser dig. Jag säger något snällt som får dig att gå vidare. Och dessutom gillar jag dig. Ja, jag gillar dig verkligen. Vilken läkare kan tävla med det? Nej. Så rädda för att ta betalt då. Vi anar ju inte vårt eget värde. 500 spänn, det är ju ingenting. Nej. En löjligt låg timpenning i dagens läge, och då tar jag ingenting betalt för kemtvätten. Har du grät på min axel förut? Har du glömt det? Det är en massa fläckar. Nej, men sluta. Det är ingen roll, herregud. Du vill säga 500 spänn då? Okej.
Han den där killen som förtrycker dig, du. Nej, men nu har inte jag ro med mig. Ett skitsnack kan man väl bjussa på. Vi kompisar. Var du snäll. Jag kan kvitta dig om du skjutsar mig hem sen istället. Okej.